måndag. Vad stänger du av? Hur går det? Bra. Säkert det? Behöver inte hjälp med något? Nej, tack. Men du tänkt på något? Såg jag att du grät idag på lektionen. Så det är ju bara att folk tar det så himla lätt. Vet vad jag menar, hörru. Och du, din lektion börjar nu, eller hur? Jo. Ja, inte den tonen. Le lite. Solen skiner ju ute. Jag slår dig. Jaha. Du vet hur komplicerat det här är. Är det slut? Nej. Vad vill du då? Om jag kunde så skulle jag skrika ut för hela världen vad jag känner för dig. Jag vill inte att du ska ta mig för givet. Ja, jag inte. Vill du vara med mig så får du spendera mer tid med mig. Ja. Vad gör du ikväll? Kom hem till mig efter skolan. Det är en dålig idé. När mamma jobbar och Kim kollar på boxning på Åland. Nu är det upp till bevis, Håkon. Vad fan kollar du på? Ska jag säga tack nu eller? Jag behöver inte säga någonting. Du har ingen rätt att gå in och försvara mig. Jag tänker... Hallå, det här funkar inte längre alltså. Lyssna Hansa. Hörru, lyssna nu. De kan inte hitta dem. Det är allt. De är inte döda. Sätt dig någon. Sätt dig. Jag tror du kommer träffa dem igen. Jag kommer sitta där med dem på Almanara. Och bara röka vattenpipa och garva åt allt det här. Vänta, vad är du på med? Nej, det är hopp. Du får inte tappa hoppet. Jag kommer inte ens ihåg om man röker vatten. Oroa inte dig. Du lär dig fort igen, jag lovar. Jag har blivit värsta svennen. Men du vet, prinsessan är där nere. De älskar killar som snackar svenska. Försäkringskassan, socialstyrelsen, systembolaget. Oh, I love you, Hamza, I love you. Du ser. Vad var du skulle säga förut? Vadå? Du kom för att säga något. Nej, glöm det bara. Jävla svikare! Lugna dig lite. Tänkte att du skulle bli med mig genom att tjalla till snuten. Hamza vet inget. Det var jag... skulle ha jävligt klart för att ni blir fan aldrig av med mig. Kom igen, nu hjälper dig. Vilket monster, tänkte du ta den själv? Shit, det var inte meningen. Ja, men det är lugnt. Jag kan ta en paus. Har du alltid velat bli boxare? Ja.
Det är ganska hårt, fast man känner bra. Som Joe Gans. Tonight I'm bringing home the bacon. Känner du till honom? Det är klart. Amerikas första svarta världsmästare. Imponerande. Du rådde direkt innan en match. Man vänjer sig. Vissa motståndare försöker alltid psyka en genom sirren i ögonen innan matchen, men det är sånt man får lära sig inte bry sig om. Duft. Det du gör är mycket svårare. Vadå, att teckna? Ja, du är jätteduktig. Jag har sett bilderna på moskén och... Det där var inte min riktiga konst. Det var bara grejer för pappa. Egentligen gillar jag helt andra saker. Som den här till exempel. Det är en skiss till en installation. En vadå? En installation jag ska göra. Jag kallar den Not East, Not West. Kolla här. Här är bås där man går in. Och där inne sitter två högtalare. Och den ena spelar upp kända tal av västerländska diktatorer som Hitler och Pinochet. Och den andra högtalaren spelar upp tal av Bin Laden och Pol Pot. För att visa att ondska finns överallt. Vad tycker du? Ja. Jo. Har du inga andra bilder? Jo. Fast det är mest grejer på skolan. Fina. Jag svär, de var helt nakna. Man såg allt. Hey, nakna modeller du vet. Du borde öppna en bok någon gång hemma. När jag skulle lägga in en stöt då? Lägg av. Kom igen nu, fega inte ur. Karin, hon är inte som någon vanlig svensk tjej som du kan stöta på hur som helst. Nähä, men köp en present henne då. Som vadå, hårband eller? Nej, choklad. Alla tjejer gillar ju choklad. Hon visste vem Joe Gans var. Nu är du helt som... Gå in defensivt och ta honom trött ut sig. Spara armarna som rör benen hela tiden, okej? Okay? Kommentar här, farsan. Riverside boxningsklubb och 2007 års stora nyårsmatch. Enligt traditionen har två av klubbens bästa boxare valt. Okej, okay. Hälsa på honom då. Okej, tillbaka till pinnen. Känsligt va? Att det är jag som har lärt Kim att boxa sig, inte du. Lägg av för fan och fan. Men man klarar sig ju bättre utan... Men chef sa. Du, lägg inte i Kims träning, okej? Okay? Kom igen nu, fokusera dig Kim! Bra Kim, jag vet hur det funkar. Jag kan inte avhöra sanningen. Så hon käft med ett ord. Kom igen då! Ja men kom då, jag är här. Väntar. Jag står här. Kom igen då!
till att bli färdig! Kom hit! Vinnare efter 1.36 i rond 2, Hamza Hussein!